Jag vill säga tack så jättemycket till er alla som prenumererar och tittar på mina videos. Det betyder så mycket. Och nu har jag ju kommit upp i 10 000 prenumeranter. Eller det var ju ett tag sedan, så att nu har jag ju lite mer. Men när jag fick 10 000 så frågade jag ju er vad ni ville se här på kanalen för att fira det här med 10 000. Och jag fick in så många förslag, så därför blir det en önskevecka denna veckan. Där ni har önskat videos, så att den här veckan blir full med videos. En video varje dag med en video som just ni har önskat. Så vi kör väl igång. God morgon. Idag så är det måndag. Och idag på jobbet så kommer det, alltså vi ska ha typ någon filmgrej. Vi har typ gjort någon film och den ska släppas idag eller när det var, så att vi ska ha lite fest. Så ja, nu har jag suttit och redigerat en video i alla fall, och så kom jag på att jag skulle vlogga. Alltså, det är lite jobbigt när man typ vaknar på morgonen och bara just det, jag ska vlogga. Men sen är det inte så kul att sitta och se heller. Liksom, när jag redigerar och sånt, så jag vet inte. Nu har jag tagit på mig och jag tog på min fin klänning och ja, men jag får se hur jag ska ha håret, men jag vill gärna ha det nedsläppt för jag tycker det är fint. Och idag är det ju lite speciellt, så då kanske jag kan få ha den. Men nu ska vi äta frukost. Nu så har taxin kommit, så nu måste jag skynda mig lite, men ni får ner i väskan så ses vi igen på jobbet. Nu så har jag kommit till jobbet och vi ska... Vad heter det vi ska göra idag? Vi ska ha filmvisning. Det är den här valfilmen ni har gjort. Som är premiär idag. Så vi ska ha premiär idag på en film. Det är röd matta och allting. Ja. Mm. Och vi skulle få popcorn. Det är det viktigaste. Precis. Mm. Så ja, det är det som kommer hända idag. Så har vi fixat håret också. Så det blev en fläta här och rosett. Men... när skulle allting börja? Klockan 10. Och hur länge är det kvar? En liten stund och bara, om du vill göra någonting annat nu. Om du vill sy på din mask eller om du vill... Jag vet vad jag vill armband. Göra. Nej, jag vill göra sen. Du sa, till att göra någonting. Ja. Vad tänker du då? Leas leklad. Ja, okej. Okay. Det hinner vi inte. Tyvärr. Stranden. Hinner vi tyvärr inte heller. Jag är nästan stressande. Skit. Det är väldigt svårt att hinna det. Vi ska hinna tillbaka och titta på filmen. Oh. Då varsågod Maria. Vad heter filmen? Daniel kompenserar. Vad heter filmen? Nu så har vi kommit in och nu ska vi se film. Eller de andra håller på att gå röda mattan nu. Nu så ska vi se film och vi fick inte plats alla där borta. Så nu fick vi sätta oss i matsalen. Vet du vad? Har vi någon sån där? Får jag äta popcorn nu? Ja. Popcorn är gott. Mm. Om du inte vet vilket parti du ska rösta på, kan du rösta blankt.
Jag bara såg det. Popcorn är gott. Vi borde ha det till middag idag. Nej, det blir det på popcorn. Var nöjd att jag äter. Nu så har vi haft allt det här och vi har faktiskt filmat, så jag tror att det kommer komma ut på Insta. Jag kan ju inte filma allting, ni har fått se lite här. Men vill ni se hela vad som har hänt idag, så gå in på Patrik Tills Insta och kolla, för att där kommer de lägga ut det. Så där kan ni också se hur hela den här dagen var. Och ni får nog, alltså, den kommer nog ut innan den här videon, så ni får nog scrolla lite där för att hitta det i flödet. Men nu så var det dags för mat redan. Jag är mätt på popcorn. Men det är ju bara för att vi ska hinna eftermiddag. Ja, och sen så ska vi vara ute hela eftermiddagen, så det är jag nöjd med. Ja. Nu så har vi ätit. Vi åt lite tidigare, men det är bara för att vi skulle hinna vara ute mer. För nu ska vi gå först till affären och köpa sugi, så jag har det till, vilken dag var det? Vita dag. Ja, den vita dag. För att då skulle vi också ha någon fest, för de hade inte hinnit handla sugi till mig idag. Så då ska vi handla det, så det finns till nästa gång. Och sen kanske jag kan få en glass. Och sen ska vi gå ner och kolla på båtarna vid hamnen. Så det är en jättebra dag. Nu så har jag fått glass och vi är på väg till hamnen. Fast det ser inte ut som några båtar. Men hallå, man ser ju om det finns. För det är ju de stora containerfartygen som brukar vara inne för Danmark-Sverige. Den är ju typ i Danmark nu. Nu så har jag kommit hem. Och alltså, jag filmade ju lite när jag och Louise var ute. Men jag filmade inte så mycket, tänkte jag på sen. Och sen så när vi kom tillbaka så var det liksom, ja men vi pratade lite. Och sen så var det dags att åka hem, så att dagen idag, alltså det har hänt mycket, men jag känner att jag inte filmat så mycket och det är lite jobbigt. Men ja, det blir mer sen tror jag. Nu så har jag kommit hem och jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Jag är ute då idag, så nu så satt jag mig lite vid datorn alltså. Jag vet inte riktigt vad jag vill. Kanske spela Minecraft. Var länge sedan. Och så på kreativ, alltså typ. Göra någonting. Bygga någonting. Minecraft starta nu. Vet du vad? Nej. Vänta, hur länge är det kvar? Jag ska in och kolla. Nu så är jag på min ute idag och vi har precis varit på bibblan och lånat lite böcker och lämnat tillbaka de andra som jag hade lånat förra gången. Och nu ska vi gå och äta på McDonald's. Det är gott. Detta var bra kvällsmat. Det var pölse hade du idag, tror jag. Men det var bättre än pölse, va? Har du ätit på jobbet här? Tacos. Ja. Nu får jag pöls imorgon om du gärna vill ha det. Nu så har vi kommit tillbaka från utedagen. Och jag fick reda på att nu är det en personal här på villan som har bebis i magen och inte ska vara här. Och så varför får alla bebisar i magen nu? Och alltså, vi har pratat om att det är kul för dem. Och de är ju glada att de får bebisar i magen. För först var det ju Eva och nu är det en här på villa. Men liksom, jag är inte lika glad över det. Men det är ju för att, alltså jag tycker om dem. Och jag vill ju att de ska vara här.
Men har de bebis i magen, då måste de ju vara hemma. Och alltså, Eva har varit borta nu väldigt länge tycker jag. Men alla säger att det egentligen inte är så länge. Det är lite mer än en vecka. Och jag saknar henne jättemycket. Och nu så liksom, varför måste alla bara ha bebis i magen? Det är jobbigt. Men nu skulle jag välja ett spel och så skulle vi spela lite nu innan det är dags att sova. Men din Insta funkar inte heller. Det står bara att det är flödet. För jag kan inte ens skriva med mina vänner. Det är kaos, kan du? Jag fattar du mitt liv? Hon bara snurrar där. Flödet kunde inte uppdatera. Det är något fel på Instagram. Men kan du skriva på DM? Använder i hela världen har problem med Facebook, Instagram, WhatsApp och Messenger. Hur tänker de att vi ska överleva? Facebook och Instagram ligger nere för 2 timmar sedan. Mm. Ja, hur tänker de att vi ska överleva? Nej. Du kommer ju dö. Ja. Nu så är det dags att typ sova. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Klicka gärna på tummen upp. Kommentera om det är någonting. Dela och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!